Aminare högre. Han en punkare, men han blöjer för fucking hiphop. Och han gånger vid namn Einarkisturin. yrkjarir. Ja, vänster säger det som är nutcher, men han är spörst med den battlen nu. Han nog ska lägga löt nu, jag tror inte. Gärna fucking hand till Dvior! Och så jag ska att det är nutcher. Det där premiära det. Du kan stämma välja då. Tack mest. Han går Einar. Den då klarar det iLLtonkt. Yes. Einar, det är bra du gång. Jo, det första för att det kommer att battla. Nu är det fucking allvar, inte kommer för att tvattla. Så gör det fucking klaran till nu är den grön nacka vid römmer som bäst är i görtla tunna utkänt happa. Bro, hur så fuck är det att du särst ut? Man skulle tro att du är sniffat ut löjmen i en väse kommer klut. Du lärde dig ett hiphop tjöknen Drake och Kanye West. Hur är det bara du bitches där det var håll i honken läst? Spelar här rebar om din kropp. Men det du kallar hiphop, det kallar jag pop. En poptös heldet det vera. Renner rätt till modan och gör bäst det som hinner göra. Du talentlösa helvete. Att rymmen ger skriva i fyrte. Jag ångar nöron en fucking RSP. Om jag skulle gett så är det skriva steingrym. Enas personer som kan fucka upp ett halvrum. Vill du låna mina briller för jag sucha hur så luttland du häver? Nej, det är fucking lika mycket att du är sån som djäver. Hicka till regen och att han kan litta och så roa en veik fucking onytta. Bitch, nu får jag präcka med vinnare själv. Jag spinnar den knusta kropp ro och där. Tack för det. Jonan. Yes sir. Roa, då du klarar. Så går du. För helvete Einar. Jag låg mig riva kvart och välja huxar minar. Men du ska ju fucking fortälja dig kvart och spär där feilar. Du har fan med 1 miljon grejer av diagnosen. Klart du för vi? Vad ska jag ta oss om? ADHD, LGBT, ABCD. I Sverige på att du har HDMI. Och så är det som en X-bitch. Toxic och brukar revorna som att det var X-stick. Det var godas. Jag borde knäppt i ilsne. Men när vammesvatten tjatar luktar sinter blå pilse. Och vad fuck sker för att tona Deva Sanchez tjatar? Barda i havn. Det konstnärerna borde vara Mr. med distin-minister, vet du det? Är han tappte dister? Jag vet inte alltid hur jag haft det så håll inte ment att det säger vi räknar mer än helt sikkert att meldas till sin ment. Men du ställde att ha allt här ikväll och respekt för det, men för helvete Einar, halt en tjaft, fuck off, skruj, du spettel mina tog. Och så görs det allt för att stanna en paddle, men hygglagar runt om det. Jag ska gå kom på nu. Till en punkar som tog en rapp till paddle är no-go. Minner mig om Powerpuff-appen och Mojo Jojo. En fucking vannskapning går åt han flåt och så jävla längt inte mot nivå. Seriöst med er, färre fattar hjälp, ötler då och så att det hastar. Jag menar så vi att med när han kastar sperman skärm och så kallar det alternativt list. Och så kallar det einarkist, gist och visst och kiss mig att visst. Einar, det är några fucking piss. Men nu skulle du höra hur svagt. Bara lycka som du sagt. Det är ju fightan snill. Ordla kompakt. G-punkt som mamma du var riktigt att finna, men fuck om det blir rakt. Nej, tvatt. Det är ärligt så känner jag igång mån
Och fys mamma Einar torstona när dosa ton. Och seriöst, och mamma du satt i fångsel, så gör som Rapunzel, kraftigt med så länge har under armen och hon kan dinkla låra sig ur vinters karmen. Fan är stages. Tun klamma hår madrassa. Till tecken är inte visst jag tycker inte jag ena för samma klass. Och då fick det jag battla också fan share kan ta passa. Att släppa happa det för jag för. Fuck us. Jag hoppas du kom fyrde. Kan fuck och fyrse. To iLLtonkt. Oh my god. Då får du fyller ta i flippet det. Då löste en nippel vid mohawk och briller. Oh my god. Kvart i han. Hanna kamp som krone. Fan då jag kunde vara konkurriver en bunch i steinaton. Men jag så aldrig tro att det förstånd är iLLtonkt och dissa en osäkra jomfru. Till en anarkist som du släpper aldrig längre än till första basa. Du är framme väldigt avvist en bötten när vi bombar ner i Gaza. Einar, jag kunde bli vi, men det kan inte skada av min sympati att du ändrar han i psykiatri. Så ich tack så tungt att stanna och skälta det. För ända ett battle vi kvota Sancho där. Smooth för helvete. Yes. Get down the hall. Get down by the fucking hall. Vad handlar det om Dvior? Det handlar om Einarkisturin. Hur var det? Ja, det var fucking fint. Hej, jag sitter där när börjar vi. Först och främst, sjukt namn, Einarkisturin. Tack. Jag helt Jack faktiskt ordla gott. Jag nökte vi hade mittest lite för lite verserna. Jag var inte glopp på i jammer. Alltså, jag fällde jag kunde leverera sig bättre, men det är väl nökte. Helt när ansvara vers som var också på samman att det är your mama jokes då. Så sammanlagt är vi nog så lika i versen. Jag är inte stora förväntningar till han. Han var faktiskt bättre än i häst, men då är hästar var sin stort tjän. Det ser nog skott tjän, men här är också med Lysander Skype-band och Lysander Holbrod där. Men jag hade också ringt att dessa klassakamrater då. Nej, jag har totalt respekt för Roa, det måste jag säga. Så är sminsmins, kvar vann battlen. Kanske jag fyller en sånt där. Ja, man, seriöst. Jag själv det vann 100%.